ska du göra? Jag ska jojka min bästa väns vän som har gått bort för 4 år sedan. Är det någonting fint du har gjort själv? Du har skrivit själv? Ja, allt jag har gjort själv. Ja, ja. Det har hänt väldigt mycket jobbigt i mitt liv. Men det värsta var då min bästa vän Daniel gick bort. När Daniel dog så satte jag mig utanför hans stuga i Ljungdalen. Satte mig ner och bad, gjorde jag faktiskt. Och sen när jag satt där liksom och grät då svarade han mig med den här jojken. Och den landade i mitt huvud. Så efter jag jojkade den så kändes det mycket bättre. Så han hjälpte mig att gå vidare. Jag vill hylla Daniel ikväll och hans familj. För den personen han var. Jon Henrik, varsågod. Move, move, move.